3 nya regler för EPA-traktorer börjar gälla från och med den sista augusti. Regeringen har beslutat om krav att använda bilbälte och att man får böter om man kör över hastighetsbegränsningen på 30 km i timmen. Det blir också förbjudet att sitta mer än en person per passagerarplats och det innebär att man inte kommer få sitta i baksätet och därför får bara 2 personer plats. Vad tycker du om de nya reglerna?